Donc là, tu vois, la bleue, c'est un peu plus de dynamique. Là, c'est un rival sur l'or de Oj, det här är nog... Det har jag aldrig sett. Body cream. Body cream. Oh, den luktar väldigt trevligt. Det här är body wash. Men det är body wash, så det är inte handkräm. Ja, nej, men man kan ju ha den för händerna. Ja, jag har mina två. Ja. Ja. Den här älskar jag. Den är superbra. Har ni glow mask? Det är min favo. Oj! De här minisarna. Jag har ju testat dem. Oj! Massagekräm. Det här var special. Det här är något. Kan du testa på dig? Har du något doft? Nej. Ingen? Den här är doftfri. Den är parfymfri. En sån här vill jag ha. Yellow skin. Lukta. Det är parfymfritt. Jag tror det. Jag såg det. Glow serumet. Alltså, jag har ju testat dem. Oj, vad fin. Den var fin. Men den luktar inte så mycket heller. Cleansing. De här gillar jag väldigt mycket. Men de är enkla att få tag på i Sverige också. Oj! Har de parfym? Exakt samma. Som... Det är liksom lite träigt. Det kan vara intressant. Mm. Ganska. Vad gillar du? Scrunchy fanns det. Och sådana där vill jag ha jättemånga utav typ. Kan jag bara lotta ut och sånt där. Bara... Ja. Och här har de ju som en stor av Dynasty-krämen. Den tycker jag om. Rice milk. Vad är det för något? Glow Finishing Rice Milk. Här är den. Så jag har ju sett den. Ja, men de har jag. Är ganska enkla. Oj, titta här. Åh. Åh, vad fina. Glow Serum. Jag nog kanske vill köpa någon av deras nya solskyddet. Mm. Random kit. Okej, så man får random. Jag kanske vill ha typ tre sådana eller något sånt där. Jaha, kolla. Det är 10 stycken. Det är 3 sådana här i ett sånt kit. Är det? Ja, det är så här kit. Okay. Man DIY-ar dem. Okay. Det är ganska bra. Det är ganska, jag trodde det var styck. Ja, jag tror också det var styck. Så det är jättebra. De kostar typ 16 000 och de kostar typ 140 kronor här eller något sånt där, va? Den här tänker jag att jag... 16 000, vad fan blir det? Jag kanske kan köpa 2 av den. Ja, typ 120 kronor kostar det. Jag hade velat titta på den här. Den här har jag sett. Jag vet inte om jag har sett de här. Den här. Green Plum. Jag måste kolla upp vad de innehåller lite snabbt. Jo, det här är som en stor förpackning. Tubvärdare än glas. Ja, det är 100 ml. Det här är 50. Oj, titta. Det här måste vara ny. Jag gillar ju verkligen deras Dynasty-kräm. Deras olika serum. Sen då deras nya. Hallå.
Oh, thank you. Thank you so much. Thank you so much. Have a good day. Have a good day. Bye. Bye. Oj, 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 oj. Nu är vi igång. Jag fick en extra parfym. Och så fick jag en helskotta massa testers. Inte för att jag inte har testat deras produkter. Men, ja, men det kan jag också skicka med. Du fick ju extra sådana här också. Fick jag extra? Eller? Ja, det här är testers. Fick jag extra. Gud vad nice. Nu kan jag ta sånt där. Det är till er. Åh, gud vad glad jag blev. Det är det här som är så häftigt med att vara här. Att gå i deras liksom äkta butiker. Se, känna, klämma på produkterna. Sen är de ju också billigare. Alltså solskyddet. Ja, det brukar alltid vara på rea, typ på Lyko och sånt där för typ 199. Men här betalade jag 16 000 won. Jag kan skriva exakt vad det är. Men jag tror typ så här 140 kronor för ett solskydd. I mean, ja tack. Så jag köpte som sagt lite extra till er. Det är honom med skaltögat. Ja! Hej! Ger du dem? Jo. Oj, hon pratar. Ja! Oj! Det var gott, säg. Mus. Mus. Hej! Ja, alltså. Ja, men hon är hungrig i sig. Ja. Ja, men du ska få. Jag var superhungrig. Nu har det blivit dags för oss att byta boende igen. Vi är ju här ganska länge. Vi är här 14 eller 15 nätter. Så vi har valt att bo på lite flera olika boenden och testa på. Olika hotell, olika områden. Jag tycker ändå att det funkar bra. Men lite mycket att liksom bonkas runt med alla väskor. Men det går bra. Och välkommen till en ny vlogg tror jag. Jag tror att jag börjar på en ny här. Och ska filma lite grann också. Idag ska vi förmodligen till Lotte World. Vilket är typ, alltså jag skulle säga typ Disney World. Deras version egentligen. Det ser typ exakt ut som det. Men i alla fall typ såhär, ja vad säger man, temapark eller så. Med olika karuseller och sånt där antar jag. Så vi ska dit sen också. Men nu stannade vi till och matade katterna som vi har hittat. Som bor just bredvid oss. Vad säger du tjejen? Va? Hon vill ha mer. Du kan vara så hungrig. Ja, man kan vara det. Vad säger det? Hon är lite speciellt med ögat. Hon har drivit ögat sådana. Ja. Men det verkar ändå som att det liksom har läkt och sånt där. Så det är ingenting som är någon blod i eller något farligt just nu. Men vi har varit här några dagar och lämnar mat varje morgon. Varje middag typ och sen varje kväll och så har vi ställt ut vatten och så också till de här. Men det verkar ändå vara folk som kommer hit och fyller på. Det var någon som hade hett ut en tallrik med ris och fisk. Så det verkar ändå vara någon vänlig själ som kommer hit och lämnar och tar hand om dem också. Och matar dem lite då och fyller på vatten. Så det känns ändå bra att lämna dem på ett sätt. Men det är såklart att ens mamma hjärta går sönder lite grann. När man inte kan ta med sig varenda unge. Varenda katt hem såklart. Men så nu ska vi promenera till vårt nästa boende. I 30 graders värme med en massa packning. Och jag är så orolig. För jag har ju köpt en massa grejer. Och en massa produkter. Och jag är rädd att min väska väger för mycket. Vi har ju med oss faktiskt en jättebra, jag kanske kan försöka länka den, båg som man mäter. Man liksom lyfter väskan och så mäter den liksom hur tung ens resväska är. Jag är ju en sån person som alltid har jättemycket ångest
inför när man ska resa utifrån hur mycket min väska väger. Jag vill ju liksom inte att den ska väga för mycket. Men vi har inte använt den än, så jag vet inte hur mycket min väska väger. Men jag känner på mig att den väger lite mer än vad jag får. Så vi måste kanske lugna mig och planera om lite grann hur jag ska packa. Men nu ska vi gå till boendet. Nummer 3. Hej då tjejen. Ta hand om dig. Ja. Puss på dig. Du fick ju precis en massa mat. Du har fått massa mat nu. Vi vill inte ge dig för mycket heller. Du har fått tarva påsen nu. Vi vill inte ge dig för mycket heller. Puss på dig. Här har vi då. De har lagt som en, gjort som en liten koja här till dem. Och så har de då frigolit. För att isolera emot. Det isolerar mot värme också, va? Eller? Jag brukar göra det. Och så är det någon som har hett ut. Hett ut lite mat. Och så hette vi då lite. Nej men. Följer du efter oss? Det finns mat här. Kom. Titta. Här finns det mat och en liten koja. Nej men så uppenbarligen är det ju då någon här som är och fixar och tar hand om dem lite grann i alla fall. Fixat en liten koja. Går hit, fyller på mat. Alltså de har ju ändå fyllt på mat där varje dag. Så det känns ändå lite bättre. Sen tycker jag också att man märker stor skillnad. Jag tror att många av den äldre generationen tror fortfarande liksom. För enligt koreaner, jag vet inte om det är mycket liksom i Asien allmänt. Så anser de att katter är lite bad luck. Att det är otur. Och att de ser dem lite grann som smutsiga. För att de, alltså hemlösa katter då. För att de smutsar ner lite grann på gator och sånt där. Men de senaste 10 åren har det förändrats mycket med deras syn på katter. Så yngre, bättre generationen uppskattar och tar hand om dem mycket, mycket bättre. Och det har blivit så mycket vanligare att folk har det som husdjur. Och då visar lite mer respekt och hänsyn och empati. Oj, hittar du mums i mums. Känns det lite bättre att lämna dem i alla fall. Ska vi se hur vi har hamnat. Oj. Okej, en halv. Oj, vad gott det luktar. Oj, oj, oj. Gud, vilken fin säng. Och badrum. Ett badkar. Vi var ju lite rädda här att det skulle vara dålig utsikt. För de hade, på alla bilderna hade de fördragna gardiner. Och det brukar ju vara ett dåligt tecken på ett sätt. Men. Oj, oj, oj. Uff. 15:e våningen. Det är högst upp. Högst upp. Gud, jag känner mig i New York. Nästan. Det här var ju över förväntan. Och vi fick checka in lite tidigare också. De brukar vara super super snälla. De flesta har ju incheckning 3. Men utcheckning är ju typ 11. Så vi brukar alltid komma till hotellet direkt typ vid 12. Typ vid 12. Och då har de ändå låtit oss checka in lite tidigare. Så det är ju super super snällt. Vi har ju typ någon kyrka här bredvid oss. Titta. Nu är någon kyrka, va? Jo. Wow. Pax för den här. Station för. Nu har vi smink. Åh, det här är så trevligt, titta. Inte ens en så här. Okej. Okay. Så helt stimat och fint. Det här heter då G2. Det här är ett riktigt hotell. Ja, det här är ett riktigt hotell. De andra vi har bott på. Vi har bott i ett hotell. Det här är ju ett hotell. Precis, de tidigare vi har bott på har ju varit boutiquehotell kallas det tydligen. Men wow. Ett kök också här. Ett kök? Vart då? Nej, det är kök och kök. Oh, men gud. Oj. Åh, oh, kan fylla vattenflaskan. Det var väldigt trevligt. Sliding. Okej. Okay. Okay. System för koppar, tallrikar, bestick. Ja. Mikro. Kyl. Mm, vatten. Vatten i.
Oh, ska väl packa upp lite grann och sen var det skön. Ja, för en gång en mjuk säng. Ja, så typ alla sängar vi har. Det här är en riktig säng. Vi den har... är ändå inte lika bra som våran hemma, men den är riktig i alla fall. Det är en riktig säng. De andra vi har varit typ första stället vi var på, alltså det var ju typ som att sova på en träplanka. Alltså, det var ju typ ingen madrass, eller var en madrass, men det var ju världens hårdaste madrass. Får inte ens kallas för det tycker jag. Men vi ska väl nu packa upp och sen kika hur vi ska ta oss till Lotte World, tänker jag. Vi har ju hamnat på något lyxhotell. Här är ju rooftopen som är en våning ovanför oss. Och vi bor ju då på våning 15 och på våning 16 är det då just den här helt magiska rooftopen. Ingen som hänger här just nu, förutom vi. Men väldigt, väldigt trevligt. Synd bara att de håller typ på att bygga just där borta, det där orangea huset. Men det är väl bara en liten småsak, va? Titta liksom. Nu känner man sig ordentligt bra bortskämd. Vi ska ju nämligen också till och med bo här under min födelsedag. Så jag fyller år om 2 dagar, så vi maxade ut lite grann med att ha... Tydligen fick vi också det finaste rummet, tror jag. Vi fick en svit på högsta våningen och tydligen om man kollar på planlösningen som syns på evakueringen när det brinner och sånt där, så har vi också det största rummet. Så man känner sig bra speciell. Men så vi ska då fira min födelsedag här också, så då valde vi väl ändå att gå lite mer all out. Nu bor vi ju väldans, väldans centralt, så det här är ju liksom Myeongdong, vilket är det centralaste för alla turister egentligen. Wow, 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 wow. Det här gjorde du bra, älskling. Tack. Bra val. Oj, titta slottet. Det här är ju verkligen deras version av Disney World typ, skulle jag vilja säga. Där är det. De har det, är det. Alltså, det är de. Jo, men de säger väl inte det själva liksom. Nej, men det är klart. Då blir det som att de säger att vi färdar mot er. Precis. Vi vunnar oss att det. Men gud, älskling. Den här får åka. Oj, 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 oj. Hur ska vi... Hina med. Men gud! Du är nöje. Jo, tack. Det här är roligt. Just det, de alla. Men gud. Oj, du är i vatten. Hur lång är kö? Jag vet inte, vi står inte. Det här var ju då kön på den som vi såg. Det är runt där. Den fortsätter liksom runt, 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 runt. Och sen runt där borta också, där vi var. 60 minuter. Jag tror att det är en låg uppskattning. Jag tror att det är mycket längre, typ 1,5 timme säkert. Jag var nere på chokladen. Oh, det är jättegott. Här är också en pistachio mitt i. Den vill jag ha. Kall. Ja, den vill jag ha. Säg det. Ja. Oj, oj, oj. Jag vill att de har något särskilt också. Hjälp. Säg jag bara. Hålla i dem, för att de är kalla.
Cheers. Thank you. Thank you. Har du servett? Vi sätter oss här. Det är med så här bobba. Du kanske bara har is i din. Hon skakar den åt något som ska blanda sig. Det är jävligt bra. Vet du vad jag är då? Ja. Jag tänkte bara, fatta om du smäller åt andra hållet så smäller du allting över dig själv. Jag hade säkert kunnat göra det. Jag skrattar. Jag tog av pistachio. Smaka min. Smaka den. Smaka min. Oh. Fick du en boll? Fick du två bollar? Det känns som att tugga på riktiga pungkulor, typ om det här riktiga pungkulor skulle vara. Det känns jävligt, det är inte. Jag har aldrig druckit en riktig. Det är riktigt. De är bara mjuk, det är som inget i dem. De är bara mjuk och söt. Det är som jelly. Oj! Ja. Gud vad spännande. Jag tror att de skulle så här poppa. Nej, men det är för att jag tror också det. Det är du som berättade igår. Ja, jag fick något annat igår. Tydligen. Han ser häftig ut när man dricker en sån här i alla fall. Men det var väldigt god pistagesmaken. Ja. Du dricker pistage på, men det är ganska mycket om mandel. Kom lite för mycket mandelmassa. Typ. Mm. Det är som väldigt såhär sö. Mm. Det var skönt om kaffe. Det är fan första koffeintagym idag. Jag fattar inte jag över det. Så vad är domen hittills? Alla som åker hit, alla som åker till Sydkorea borde åka hit. Ja. Alltså det är inte världens, jag vet inte om det är världens bästa eller alltså, hur speciellt det är, men det känns ju jävligt trevligt i alla fall. Det är ju definitivt som man borde åka hit och kika läget. Ja. Men man ska inte åka, jag tror att man ska undvika åka hit på helger. Ja. Och på röda dagar, man ska åka hit på vardag om man vill liksom ha lite mer lugnare. Ja. Men sen, det är inte så dyrt. Det var ju som du sa. Det kostade 310 per person med inträde. Du får i princip åka nästan alla. Ja. Du får nästan åka allt, förutom några specifika saker du får vi betala. Vi fick ju världens kulturchock. För när vi kom in och så gick vi runt och kollade då på de olika attraktionerna som var inomhus. Och vi bara, ja, men vad kostar de? Hur ska vi betala? Var köper vi biljetter? Men nej, allt är gratis. Eller man har ju betalat för inträde. Men du betalar inte för något mer. Alltså det är liksom inte som så här Gröna Lund och Liseberg. Men Gröna Lund känns väl såhär 300 alltså, spänn för att ta sig in. Sen skulle du typ så här betala typ 50 spänn per år. Hur? Exakt. Det enda som kostar pengar här, det verkar vara att man kan trampa runt i någon moonboat på den jävla vattnet som är här. Ja. Det verkar som att det var ganska dyrt. Men ja. Det var inte såhär superdyrt. Samma sak, taxi hit var ju ingenting heller. Det tog 40 minuter med taxi, det kostade 150 spänn. Taxi hit också för en bit utanför stan. Ja, en bit utanför typ centrala Seoul. Det är fortfarande inom Seoul. Men en bit utanför. 40 minuter med taxi, 150 spänn, det är ingenting. 150 spänn. Istället för att typ såhär, annars behövde man ta typ två bussar som man skulle byta buss och så skulle man gå till bussen, gå från bussen. Nu kommer vi ju som i taxi rakt utanför dörren nästan. Det är lite svårt att hitta bara, men så det är ju alltså, ja, inte alls dyrt. Det är Magic Island på en gång eller? Oj, vad fint slottet är nu. Ja,
마찬가지였습니다. 가운데 이 자리 모두 안내 같이 멈추면 좋을 것 같습니다. 예수 스님 크리스토스 Yeah! Om man ska köra igen så att försöka. Nu har vi precis kommit tillbaka in på hotellrummet och vi blev ju helt i chock över den där typ neon fyrverkeri showen som var. Jag tycker ändå att det var bra att vi stannade väldigt länge så att vi hann se den. Visst, den var ju såklart till för barn. Alltså det märktes ju att det var en massa så här djur och prinsessor och allt sånt där. Jag hade ju varit helt i extas om jag var typ så här 6 år och såg dem där springa runt och veva och allt möjligt. Men det var ändå också superintressant och kul att se också som vuxen. De gick ju verkligen all out. Kan man ju absolut säga. Vi hade väl inte förväntat oss att det skulle vara något sånt där. Vi hade dock väldigt svårt för att åka massa attraktioner och sånt där. Det var så jäklans lång kö.
Alltså det var liksom på de flesta ställen typ så här 60-70 minuter kö. Så vill man verkligen åka på många attraktioner och sånt där, att man är en sån person som gillar adrenalin och sånt där, så är det nog bäst att komma dit lite tidigare. Vi tror nog att vi kom dit lite för sent, att man kanske typ behöver en hel dag på Lotte World då. Men det var ändå kul, vi hann med flera olika saker och sen avslutade vi ju då med den här vattenrutschkanebanan som... Den var jättekul såklart, men man blev absolut nerblötad minst sagt. Men nu ska väl jag då egentligen... Jag ska titta mitt hår. Så här blir det när man har lockigt hår. Och det är fuktigt. Det är fuktigt och man fick sig en liten regndusch i någon liten attraktion också. Men jag ska i alla fall tror jag ta en dusch, ta mig sminket och... Sen ska vi typ på att lägga oss. Klockan är ganska mycket redan. Det var inte stort. Va? Var det sidor? Var det på sig och sidor? Okej. Själv om du blandar, du kan dränka ut det ganska mycket alkohol som har smakat så mycket. Det gör inte vin. Vin smakar inte så mycket alkohol.